I somras kom ju ubåtslarmen längs Norrlandskusten tätt. Och nu fastslår överbefälhavaren i en rapport att det i många fall handlade om gränskränkningar. Bara i farvattnen mellan Sundsvall och Hudiksvall gjordes cirka 15 säkra observationer. Efter ingående analysen hur Sveriges överbefälhavare säker, Norrlandskusten kränktes av främmande makt vid flertal tillfällen i somras. Många observationer gjordes då. Den mest anmärkningsvärda var när fyra värnpliktiga såg en grodman i närheten av Hudiksvall. En grodman som simmande försvann när han förstod att han var upptäckt. Enligt militären finns det ett 15-tal trovärdiga observationer av främmande undervattensverksamhet. Enbart i farvattnen mellan Sundsvall och Hudiksvall. Ja, den nya bilden på Norrlandskusten, det är väl då att den här seglationsperioden som vi säger, alltså sommarhalvåret, har varit ovanligt många rapporter. Och de har varit spridda längs kusten, både i övre Norrland och i nedre Norrland. Varför är Norrland så intressant? Ja, det kan möjligen höra samman med det intresse som stormaktsblocken har på Nordkalotten. Det var både militär och vanlig allmänhet som larmade om ubåtar vid vår kust. Och vi var ungefär här när jag upptäckte föremålet som låg någonstans här då, vid det tillfället. Varvid vi vände och följde efter det. Föremålet gick lite zigzag upp över här. Efter det här larmet såg några brädseglare en misstänkt ubåt i samma område. Men ännu har militären inte kunnat påvisa några faktiska bevis för kränkningarna. Tyvärr är det så att kameror allt för sällan är tillgängliga och ger goda bilder. Det är ju ett slags bevismaterial. Så det är inte sista gången vi har hört talas om ubåtskränkningar? Det kan man ju hoppas, men jag befarar att det inte är det.